C'est comme un Japon. Det var fan på gränsen där då, för safe zone. Ja. Jag försökte verkligen, jag skulle ha med mig så mycket som möjligt. Ah, jag körde på mig igen! Fucking orung! Jag tror jag griner. Vad är det som... Vad fan är det som händer? Jag drar. De är lite sura. Nej, jag har inte sett mig som förra. Det är taskigt om man låser in mig. Frågan är vad jag verkligen ska jävla så mycket med dem. Brukar sluta bra det jag ska hålla på det här viset. Jag är rent och rammar. Jag vet inte vad bra lägger. Tja. Där kommer en snabba inspringande också. Undra på det, kan man skjuta folk som är utanför sig så när man isar i sönden? Nej. Ja, ljuddämpare. Nej. Vad är det du ska ha i denna? Nej, jag tänkte slänga av alla grejerna. Jag snodde det. Nu ska kolla om det var någonting utav värde som ska säljas. M14, M21. Nej, var inte utav större värde. Det är nu man ska liksom rusha fram och så... Oj! Så. Unlock. Dory. Släng av mig mitt backpack. Om jag får chansen så hoppar jag in i vanen igen och så snor jag ett till backpack. De behöver inte ha så många. Your BAM state expired. Asså? Det... Jag tror jag vet vad hans titel väntar på. Asså? Jag tror inte de kommer åka härifrån för att bli bra. Asså? Jag nu fan bara törsta ihjäl här. Nej, men vi sticker bilen. De bjuder. Ah, ja, jag har. Han där har dock sett dig nu. Jajamän.
ska dra fram thermalen och scanna runt lite. Japp, han definitivt sett. Han är fucking död. Ja. En åker in i mot när han så. Nu kommer det en bil. Ja. Jag ska bara sälja. Cash in the bank. Kommer du hit med bilen? Eller jag kommer till dig. Upp, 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 upp. Jag vill med något. Ah! Det är hans kropp ligger kvar uppe. Det ser så ut, ja. Nu är de borta och bråkar med Uralen. Aj, aj. Som att han fick sönder uranen. Jag vet inte hur det är när de är... Jo, jag kan ju gå. Woo! Restarting five! Är någon kvar där uppe och lootar han? Nej, han har åkt tillbaks. Men jag tror vi ska dra och ställa bilarna så att de inte hamnar tillbaks i safe-zonen. De verkar rätt så jävla sura på Uralen. Men de två fordonen står utanför. Men man kan logga i sig som så. Jajamän. Lyckades jag med sig.